äntligen! Nu är sommarvädret på väg. Lagom till nästa helg väntas det bli uppemot 20 grader i stora delar av landet. Och högtrycket är nog efterlängtat av många efter den senaste månadens nyckfulla aprilväder. Varmast blir det i Götaland och Svealand där temperaturerna väntas nå 20 grader. Enligt den senaste prognosen tittar en strålande sol fram i väst hela helgen. Medan den inleder starkt i Svealand på lördagen för att sen skymmas av en del moln under söndagen. En solig helg väntar också för norrlänningarna. Temperaturerna väntas nå uppåt 18 grader i södra Norrland. Medan de nordligaste delarna stannar runt 10-strecket.